God eftermiddag och välkomna till denna flygtur över Stockholm, Sveriges huvudstad. Vi har lite snö här på marken, men förhoppningsvis ingenting som ska ställa till det för oss. Trots det faktum att vi just nu har lite av en snöoväder över huvudstaden. Vi ska släppa på bromsarna och vi ska se till att vi håller oss så att vi startar ordentligt trots det nya snöfallet. Ni får ursäkta att jag har ändrat vädret bort från live-läget, därför att hade vi flugit under de rådande väderförhållandena som är just nu så hade det varit för mörkt och för blåsigt för att ni skulle kunna se någonting. Det här är lite tredje gången gilt. Ni som har varit med förr, ni vet att jag har flugit över Stockholm tidigare. I de fallen så flög jag först original när Microsoft Flight Simulator var nytt. Och sen så flög jag en andra gång då Nordic-uppdateringen kom ut. Och båda gångerna så drabbades jag av hysteriska skrattanfall på grund av spelets oförmåga att korrekt representera Stockholms landmärken. Jag förlorade lite lyftkraft där i och med det klaffarna. Jag önskar att Bitching Betty är någonting jag kunde stänga av, men jag ska se om jag kan stänga av honom genom att flyga lite högre. Som ni ser, redan en avsevärd förbättring, och det är därför att nästan allting ser bättre ut när det är snö ovanpå det. Men skämt åsido, så ser ni rakt fram, så ser ni Hornsbergstrand och Kristineberg. Och Tranebergsbron ser ju då oerhört mycket bättre ut. Det här är en gratis mod som finns att ladda ner. Jag kommer se till att länken finns i beskrivningen. Och där har vi då Alvikstrand. Alvik är det gamla terrängen. Och sen så har vi Fredhäll och Essingen som är den nya. Vi kör, nu ska vi se om vi kan räta oss från den här stallen också utan att helt flyga sönder flygplanet. Så vi fortsätter in över Essingeleden här. Och så har vi lilla Essingen här på vänster sida. Det är fortfarande lika fult när man kommer i närheten, vilket är lite av nackdelen, men i ärlighetens namn, Flight Simulator var aldrig byggt för att man skulle flyga så här lågt. Det var byggt för att man skulle flyga betydligt högre än så här. Och de ändrade texturerna gör också lite buggar i underlaget. Långholmen och Södermellanstrand är aningen mörkt just nu, medan det är lite ljusare över Norrmälarstrand, som ser det faktiskt helt okej ut. Lite kantigt sådär bara. Vissa av dem av standard föremålen från Nordic-paketet finns ju då givetvis med, som till exempel då stadshuset. Även om då just då trädgården kring stadshuset är lite mera definierad. Getingmidjan ser också väldigt bra ut, framförallt med så här mycket. Ja, om ni ursäktar, vi behöver samtala lite med ATC:n här. Bravo Tower, Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha frequency change. Vi kommer ta ett omtag här, och så fort som jag har sorterat ut saker med ATC så kommer vi att, där har vi Kungsträdgården, där har vi Sergelstorg. Sergelstorg ser också bättre ut, även om det inte finns lika mycket träd på Sergelstorg då. Men Drottninggatan, Åhléns, kyrkan, alltså så fort som man börjar komma upp på lite höjd så ser ni ju då att Stockholm ser riktigt jäkla bra ut. För det är då kanterna försvinner. Så där nere har vi Rosenbad och regeringskvarteret. Vi har Kungsbron, vi har riksdagshuset, vi har slottet, vi har Storkyrkan. Där har vi Tyska kyrkan som kommer in i bild. Afchappan har de tagit lite friheter med. För det är nu tydligen en
fregatt snarare än den 1800-tals farkost det var tidigare. Så jag tänker hålla mig på lite högre höjd. Ser som sagt mycket bättre ut när man gör det. Gröna Lund, stängt för säsongen trots deras lilla vinterjippo de hade tänkt att ha. Och då, jag kommer inte, dockan där är döpt efter någon kung. Jag kommer bara inte ihåg vilken. Och det kan vara Gustav, alltså kungens far, att den är döpt efter kungens far. Men den kan också vara döpt efter kungen innan dess. Jag kommer inte ihåg. Sen så har vi Skansen, Soliden, täckt med snö. Och rakt fram har vi då det som till mitt stora som saknades då i tidigare. Och det var ju då Kaknästornet, som nu har återställts från Google Maps. Trots, bör jag kanske säga, trots fotoförbudet som har gällt i flera år. Så det är lite underhållande att allt det där finns på Google Maps och kan importeras till en 3D-miljö. För er som undrar varför jag tittar runt så här, så är det så att min Track IR, eller rättare sagt den del man sätter på headsetet, har gått sönder. Så jag får helt enkelt roa mig med att titta på det här viset. Ni ser också att det har lagts till lite fartyg i hamnen. Istället för att Finlandsfärjorna som fanns där tidigare ska gestaltas som sjunkna imprints på havets botten, så har man bestämt sig för att helt enkelt bara lägga dit lite placeholders. Vi har också en väldigt fin soluppgång över staden där borta. Jag tänkte att vi kan börja flyga in över Södermalm. Och jag vet inte riktigt om just den här delen av Södermalm har fått någon uptouch. Jag tror att vi ligger på gränsen till vart den börjar och slutar. Men vi har i alla fall, vi ska hoppa över på, se om vi kan hoppa över på, nej. Jag kör live-trafik, så all trafik ni hör där, det är trafik som faktiskt finns också. Här kommer vi upp vid Skanstull, vi ska ta lite mer höjd. Huset ni ser till höger här, den höga byggnaden där. Det borde vara Folksamhuset och som ni ser så kan man till och med läsa Folksam på byggnaden. Återigen, lite surt att jag inte kan ge er en mycket bättre blick över det hela. Vi ska ta lite höjd igen och se om vi kan få en bättre blick över Södermalm. Jag inser att jag kanske inte borde ha valt just en Cessna, eftersom även om Cessna är ett väldigt förlåtande och trevligt flygplan, så skulle jag nog borde valt ett flygplan där man ser lite bättre. Men det här är ungefär vad man hade sett om man hade suttit i ett flygplan. Så jag tänker på det ur det perspektivet istället. Så här nere så har vi Södersjukhuset och bostadsområdena på den här sidan av Tantolunden, tillsammans med kullen på Tantolunden. Och givetvis också då Liljeholmen på den här sidan, men där har inga ändringar gjorts. Reimersholme rakt fram visar också på att det är som sagt väldigt lätt att se vart man använt Google Earth någonstans och var man använt Bing. Och Bing är helt bäng, får vi väl säga då. Jag ska se om jag kan stänga av ATC:n. Vi vill egentligen inte höra det där, men ja. Vi får tåla det i alla fall. Så kan vi ta en... Vi flyger under Tranebergsbron igen. Eller sagt, vi försöker flyga under. Jag tänker inte göra det om jag tror att jag kommer krascha på kuppen. Och så kan vi flyga mot Klarabergskanalen. Ja. Först har vi ATC:n som tjatar. Och sen så har vi flygplanssystem som tjatar. Den ska jag kunna stänga av båda två. Det kan jag antagligen, men jag vet bara inte hur.
Så då flyger vi mot Klarabergskanalen. Här nere av Hornstullstrand, ett ökänt tillhåll för ligister och kriminella, i alla fall enligt de som bor där. Man kan diskutera huruvida det stämmer eller om det är så att de boende helt enkelt bara inte vill att folk åker dit för när de har betalat några miljoner för lägenheter. Klarabergskanalen ser jävligt fin ut. Som sagt, vi har kommit upp lite på höjd nu, så vi ska ta ett omtag här och försöka se på. Vi bussar Stadshagen lite här. Det är att störa de där företagsparkerna. Så där har vi alltså. Ska vi se om vi kan få in Karlberg i. Ja, där har vi Karlberg. Men dessvärre så är Karlberg ser visserligen bättre ut, men inte riktigt någon klar förbättring. Jag ska se om jag kan se min arbetsplats. Det där någonstans borde min arbetsplats vara. Jag tror att jag tittar rätt, men det är ingen garanti. Väldigt fin utsikt över Stockholm faktiskt. Finns ju ingenting att gnälla på över den här utsikten. Framförallt inte med solen och allting sånt. Och nu ligger vi dessutom så pass högt att texturerna inte är lika blockiga igen. Där borta så har vi Hötorgsskraporna. Och vi har också Kungstornen. Och precis rakt fram här någonstans, jag tänker inte peka ut var, ligger också Kruxels studio där Inet och Kingen spelade in vad de tyckte var en video om Microsoft Flight Simulator, vilket snarare var en pilot som briljerade. Om ni kan se vodden på den streamen så rekommenderar jag den varmt. Mest därför att det är väldigt kul att se en pilot gå igenom den cockpit de hade byggt upp och visa hur man faktiskt startar upp en airliner. Men det, vem vet, det är bara nördar som jag som tittar på sånt. Men eftersom jag känner min publik så vet jag också att ni nördar också tittar på sånt. Så jag vill inte höra något skit om det, okej? Okay? Vi kommer återigen in över Gamla stan, Slottsbacken. Det finns till och med en massa turistbussar parkerade där. Nere vid Riddarholmen här så har vi kyrkan. Så har vi både kyrkan, parkerade bilar och den där båten som fortsätter skicka ut presentkort till folk mellan 20 och 40, trots att jag känner ingen som någonsin, verkligen ingen som någonsin har utnyttjat sig av dem. Jag har aldrig blivit inbjuden, jag har aldrig velat använda dem själv. Jag tror det är Patricia, men jag är inte säker. De kan ha bytt namn. Fun fact, jag har hört från folk som faktiskt går på krogen, det är inte jag, jag sitter och spelar in videos till YouTube, att Patricia är verkligen det där sista stället i Stockholm som man går till. Man går dit om man är desperat efter någon slags mänsklig kontakt, men knappast ens då. Så, vi ska se om vi kan snacka med ATC gällande att faktiskt Bromma, Tune Bromma Tower. Request full stop. Bromma Tower Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha is 3 miles southeast 500 feet with Yankee to land. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha Bromma Tower. QNH 29.92 wind 263 at 4. Fly street and runway 30. Okej, bana 3-0. Cessna Golf Sierra Alpha wind 263 at 4. Clear to land runway 30. Det är uppfattat. Vi är klara att landa bana 30. Clear to land runway 30 Cessna Golf Sierra Alpha. Då ska vi stänga ner den där och så ska vi se till att vi tar oss ner på landningen där. Som sagt, den här, det vi har flugit över är en mod, en mycket bra mod baserad på Google Earth. Den är gratis. Lite knepig att installera, men det blir så när ett spel som har ett marketplace där de vill att du ska köpa saker. Ja. Men vi kommer in här för en landning på Bromma. Vi ska dra av motorstyrka, Q,
klaffar. Jag vrider fortfarande på huvudet. Det är jätteknepigt. Jag är så van vid att ha en track IR, så när jag vill titta någonstans så vrider jag på huvudet. Och så är det jätteirriterande att se att datorn inte hänger med. Okej, och så sätter vi ner. Oops, lite för aggressivt där. Och så bromsar. Jag vet att de vill att vi ska svänga av nästa taxiway, men jag ser inte någon nästa taxiway. Det borde finnas en i slutet av banan där i alla fall. Men ja, bromsar. Bromsar. Så. Och det var allt för den här flygningen. Tack för att ni flög med mig idag.